Hej, underbara ni. Ja, nu är jag på Möja där vi har landställe och jag ska testa de här skumma rullskridskorna jag köpte från Shane. Lite för billigt och ni vet hur Shane är, men strunt samma. Ja, så ser de ut. Ja, eftersom jag har flera anhöriga som tittar i min omgivning som tittar, vill jag valde att ta hjälp. Jag tänkte dock inte på en sak. Det är ju inte så lätt att åka rullskridskor här ute på landsvägen. Det ska vara asfaltskador. Och jag har inte åkt rullskridskor på... Jag tror jag var 10 kanske. Om jag minns det rätt. Jag har ett svagt minne av att man köpte ett par på loppis som man kunde öva lite på utanför huset. Vi bor ju väldigt bra och barnvänligt. När jag var barn. Så... Ja. Som man kunde åka runt och öva lite på. Men det är länge sedan, det är 20 år sedan. Det var inlines också, det var inte rullskridskor. Det är tydligen inte samma sak. Mm.